Det första symptomen vid svår talassemi är att barnen blir bleka och är trötta på grund av blodbrist. Det här är symptom som ofta kommer tidigt, från ett halvt års ålder, och nästan alla har fått sin diagnos före 2 års ålder. Andra tecken på att man har svår talassemi är att den här blodbristen påverkar hela kroppen så att de blir trötta, de orkar inte utvecklas som de ska, motoriskt är de inte så aktiva som andra barn. Och de växer sämre. All energi går till att bilda röda blodkroppar. Det räcker inte för att de ska växa ordentligt. Några barn har också symptom av att de är gula i ögonen. Det beror på att den röda blodkroppen går sönder lite lättare när man har sjukdomen talassemi. Och det ämne som då bildas kallas bilirubin. Och det ser vi tydligast i ögonvitna att de är lite gula. Ett annat problem är att skelettet kan bli påverkat. Benmärgen inne i skelettet expanderar och tunnar ut det övriga skelettet, så det blir skörare och man får lättare benbrott. Det här påverkar också utseendet till viss del. Man kan se hos patienter som har svår talassemi, som inte får så bra behandling, att skelettet blir, i ansiktet blir påverkat. Man får bredare panna, kindknotorna kan bli markerade och även överkäken kan bli lite markerad, gles mellan tänderna. Det här är någonting vi inte ser numera hos en patient som har en bra behandling. Dessutom får dessa barn ofta en stor lever och mjälte, därför dessa organ kan också användas för att bilda blod. Mjälten blir också för stora därför att där fastnar de röda blodkropparna när man har sjukdomen talassemi och bryts ner. Det här ser man ibland på barn som att buken är stor som sticker ut lite extra mycket. Hjärtat kan bli påverkat hos de barn som har en svår talassemi som inte är behandlad på ett tillräckligt sätt. Hjärtat får då jobba extra mycket, pumpa runt blodet och dessutom är hjärtat dåligt syresatt på grund av blodbristen. Det här kan leda till en hjärtsvikt. Men detta är något som vi sällan ser hos ett barn som är tillräckligt behandlat. Det finns också svåra former av talassemi, en typ av alfa-talassemi som förekommer i Sydostasien framförallt. Där barnet redan under fostertiden, medan det ligger i mammas mage, inte kan bilda blod på ett sätt som det ska göra. Barnet får alltså en blodbrist redan under fostertiden och det får på grund av det en hjärtsvikt och kan dö redan innan det föds. Om det här upptäcks under graviditeten så har man möjlighet faktiskt att hjälpa barnet genom att ge blodtransfusioner till barnet medan det ligger i mammas mage. Och sen när det väl föds får man fortsätta med blodtransfusion och kan behandla det framöver till, på samma sätt som alla andra barn med sjukdomen talassemi. De som är anlagsbärare av sjukdomen talassemi, det som kallas talassemiaminor, de har vanligtvis inga symptom av sin sjukdom. Det här upptäcks mer av en slump när man tar prov av annat skäl eller när man utreder en familj för att se vilka som har sjukdomen i familjen eller bär på anlaget. De här patienterna lever ett liv som alla andra, lika långt liv utan några komplikationer och de behöver ingen speciell behandling. När man misstänker att ett barn har sjukdomen talassemi, och det kan man göra på grund av att det finns kanske sjukdomen talassemi i familjen eller att barnet är påverkat, har några tecken på detta, då bör man göra en del utredningar. Och i första hand börjar man med ett vanligt blodprov. Och i det vanliga blodprovet kan man se det typiska, att de har ett lågt blodvärde och att de röda blodkropparna är mycket mindre än de brukar vara. Det här räcker dock inte för att få diagnos, utan man måste gå vidare med andra prover. Det första man behöver utesluta är att barnet inte har en svår järnbrist. För det kan ge en liknande bild som den man ser vid en lindrigare form av talassemi. Däremot, om man har en svår form av talassemi så ser det annorlunda ut. Men det är det första provet man tar, sen går man vidare. Den vidare utredningen innebär att man undersöker vilken typ av hemoglobiner som barnet har. Det gör man genom en så kallad hemoglobinfraktionering eller HbA-forese. Då får man reda på hur mycket av det vuxna hemoglobinet de bildar och hur mycket av det fetala, det fostertidens hemoglobin som man har kvar. Det här ger oss en uppfattning om sjukdomen betatalassemi eller inte. Det kan inte hjälpa oss att ställa diagnosen alfa-talassemi. För det så krävs det en DNA-diagnostik. Man måste alltså undersöka vilken mutation som barnet har. För att få en säker diagnos och veta exakt vilken förändring som orsakar och ger patienten deras talassemi så gör man numera en DNA-diagnostik. Man kan fastställa exakt vilken mutation det är som ger deras alfa-talassemi eller beta-talassemi. De flesta laboratorier i Sverige ger oss detta idag när vi skickar iväg prov för analys. Så
Så vi får inte bara svar på vilken typ av hemoglobin de har, HB-fraktioneringen, utan vi får också reda på vilken mutation de har. När man har fastställt sjukdomen thalassemi i familjen eller hos ett barn så är det också viktigt att man erbjuder föräldrarna genetisk rådgivning. Och då har vi också nytta av den här DNA-diagnostiken. Det kan man använda framöver om man vill göra fosterdiagnostik till exempel.